Nu tänkte jag spela Roblox och välkomna till min kanal. Hej! Oj, hejsan. Hej. Hejsan. Hejsan. Okej, det här är... Bubble Gum Simulator och det går ut på att man ska börja så bubblor och vi har kört detta lite. Okej, jag menar att du skulle presentera dig, men ja. Du är... Jag är Olivia, en av Emilys kompisar och ja. Jag har ingen hand. Vi ska spela Bubble Gum Simulator. Vilket jag antar går ut på att man ska blåsa bubblor och så... Ja, vi har kört detta lite idag och se vad det går ut på. Ja. Man ska blåsa bubblor och så ska man upp till molnen och komma till olika öar. Och försöka, ja. Som, eller ja. Övar för sig där en liten. Alltså. Ja. Vi har kommit in med den ändå. Jag är här uppe i alla fall. Jag kommer ut hit. Jag har kommit hit. Nu måste jag ner igen och hämta. Nej förresten, jag köpte mitt här nere så. Jag ska ner hit. Space, här kommer jag. Som sagt, vi har kört lite, men inte mycket. I did it. Vi har kört ganska lite, men ändå så vi har fått ganska mycket bra grejer om vi ser så. Ja. Så vi har kommit här... ut till samma ö. Och här är mitt gum som jag egentligen har. Här är bara lite... Jag kommer att hämta mitt om typ 1000 när man väl kommer där. Man ska blåsa sin bubbla tills... Ja, den här är full. Ja. Och då när man har den full så kan det stå så här cell, men man kan bara klicka på krysset och så kan man hoppa vidare upp hur långt man vill. Det är det jag brukar göra i alla fall. Eller så säljer man och får massa money. Det är den här jag gör. Okej, vänta lite, jag ska ta dem. Jag vill ha fan. Olivia har godly gum och jag har... Och det går ganska så snabbt för mig att blåsa bubblor, för jag har kört detta lite mer än... Hon har en annan smak, jag har basic smak, för att jag pallar inte köpa en ny smak. Men jag kan göra det sen när den här är full, så att jag verkligen kan se färgen. Jag har plats med 50 000 mer, så det kommer ta lite tag innan min är full. Ja. Men får plats med... Ni ser ju, jag har 10 000 här. Så mycket kan jag blåsa, så den här... När det här numret som just nu är på 560 är på 1000, då måste jag sälja, men ja, hon har spelat lite längre än mig. Hon har köpt fler, vad säger man? Ja. Bubbelgum. Ja. Mera tuggummi helt enkelt. Jag har köpt alla på den som är längst. Oj, ja, längst ner skulle jag visa. Jag hoppas att ni hör Olivia, för att det blir väldigt, ja. Ja, om jag inte hör så får du typ skriva in vad jag säger. Ja. Ja, då får jag väl redigera in vad hon säger. Men hon har 50 000 här istället för 10 000 som jag. Så, ja, det är väl bara att fortsätta blåsa då. Och ni ser, nu har jag snart 1000 vid mätaren här. Så just nu kan jag hoppa så här högt. Ta dina andra djur sen. Ja, jag ska. Man kan ha djur också. Ja. Men ska vi ta en liten paus tills, ska vi ta en liten paus tills vi har fått lite större grejer och så? Ja, det kan vi. Då syns vi snart. Kassaskåp. Vi glömde att filma när vi var på nästa ö. Men ja, vi är lite högre upp. Vi ska bara upp till den sista island och sen är vi klara. Så just nu är vi här och det betyder att island där borta är typ här eller längst upp på mätaren. Så... Vi ska bara upp. Vi får se vem som kommer upp först, säkert.
Ja, jag ska försöka ta mig upp till det här gula målet som typ är... Jag slår huvudet i molnen, jag tänkte. Jag vet, jag gjorde det med, så nu måste jag komma upp igen. Jag kommer upp till det här gula molnet och jag fastnade inte, men jag kom loss och sen så fick jag springa vägen. Jag har förut köpt ett större tuggummi som har 45 000 plats i sig. Hon hade ju 50 000 förut, så. Jo. Och jag har fått lite nya djur. Jag har en skeletal deer. Och jag har Spaceable. Och jag har Amethyst the Golem. Och du fick en demon dog också. Ja, en demon dog också. Det är för att jag har köpt dem för 350 000 diamanter. Och jag har 1 miljon diamanter. Så att jag spenderar med typ diamanter på djur. För att det är det man kan spendera dem på. Så. Jag kan visa er Demon Dog. Här är Demon Dog. Jag kan sätta på den istället för Amethyst Golem, så kan jag se. Jag ska se, där är den. Där. Jag är typ vid den. Ser ni, jag har 2 402 665 100. Jag är högst uppe. Man kan inte komma över den. Den kan man inte? Har du kommit till Zen då? Ja, jag är på Zen. Jag ramlar ner. Typ längst ner av alla moln. Jag hatar man alltid åker högst upp ifrån det målet man ska till. Och så måste man vänta år innan man kan. Jag ska läsa texten som man säger här. It's been many moons, signs and adventure has traveled up this far. Only the most daring explorers reach Zen. Who am I, you say? I am the Gemma Jenny, creator of all gems. Recently, I've been quite fond of corns. I've had gems for 10,000 years, no more. You seem like you could use extra gems. How about I make you a deal? Bring me corns every 24 hours and I will return in... And I'll give you gems in return. Sounds like a great deal to me. Does it sound like one to you? Sure. This is quite splendid indeed. I'll give you 5,400. Jag kommer säkert ramla ner till Void igen. Okej, nej, det är inte. 54,516 coins. Deal. Och sen så står det även deal och no thanks. Jag klickar på deal. Pleasure, doing business with you. Det är vad som fanns uppe. Jag kan inte komma upp för att jag studsar bara från mål till mål här. Så det är bara det enda som finns här uppe. Det finns inget mer här. Gör det inte. Vad jätteonödigt och hit. Alltså jag rekommenderar ingen om ni spelar det här. Jag bara upp dit, alltså gör ingenting med, sen så kan du typ sticka ner. Vart är min mus? Där är den. Alltså när jag kom upp till... Hörrni, jag ska bara komma upp. Jag ramlar ner typ hela tiden, så vi får se. Just nu är jag här, och när jag träffade Olivia var jag typ här. Alltså om ni spelar det här och vill komma så högt upp som möjligt. Jag åker inte upp till sen för det är jätteonödigt. Jag ramlade säkert, nej. Det gjorde jag inte alls det. Det är jätteonödigt att åka upp till sen för att där finns ingenting. Det är den här gruppen som man kan prata med. Men det är onödigt för att man tjänar inget på det. Alltså jag... Nu ska jag komma härifrån. Jag tycker att det är jätteonödigt att åka upp dit. Men jag ska gå upp dit för att... Jag är dum i huvudet. Du vill ha alla utforskade, eller? Ja. Varför åker du upp till Space för när jag åker upp till... Borg. Jätteosmalt att åka upp till Space när man kan buy the Void. Men mycket bättre än något annat sätt. Nu köper jag till ägg för diamanter här och jag får en... Skeletal deer. Alltså en sån här som man fick. Hon fick en sån här då.
den på. Jag kan trada den. Och såklart så ramlade jag typ hela vägen ner igen. Och jag gav en som inte har mitt grej, alltså som inte har någonting alls, en den där skeletaldären som jag fick. För att jag vill vara en snäll och gemytlig och trevlig person som ger andra grejer som de kanske behöver och så. Så då tänker jag att då ger jag den personen en skeletaldären. Eller ja, olika saker egentligen. Ja, olika saker, men då ger jag den personen ett liv. Okej. Jag åker ner. Jag ramlade. Och åkte ner hit. Vart är hit? Hit. Tjena, men vi åker ner hit. Kom. Mm. Ser ni alla portaler upplåsta förutom Zen som jag inte jag kan komma upp till? Vad ska man göra nu då? Ja, det är inte jättemycket mer att göra. Alltså, jag köper alla tuggummin och sånt kanske man kan göra och lite annat. Ja, men då måste man ju liksom... Ja. Jag har köpt alla handen och så. Mm. Det finns inte mycket mer att göra i det här spelet faktiskt. Så det här, Floating Island, Space, Twilight och så är det molngrisen. Här är Void och sen här inne i den här så finns en portal som är till Zen. Men vi ska avsluta nu. Nu ska vi avsluta. Hoppas ni gillar min första video och ja. Det blir så gott. Ni kommer få se Olivia i många filmer. Ja. Och vi spelar varje dag för det är sin pappa. Ja. Ja. Och vi är i den att vi får jullov nästa gång vi ses. Eller nästa gång vi, jag och Emily kan spela med varandra. Efter en vecka så får vi jullov och då får vi spela ännu mer än vad vi gör nu. Och då kanske det blir en video på dag. Just ändå lovet kommer det bli mer videos än vad det blir annars. För att vi går ju i skolan och så. Och jag är äldre. Det händer för jag går i frian så jag provar så och läxor. Så att jag går i trean. Mm. Trean. Men. Hoppas ni gillar min första video i alla fall. Men sen får vi se hur många videos det blir i och med att vi går i skolan och sen är det efter lov. Så. Ni märker oss att uppdateringar blir sämre i vatten och i skolan och har inte lika mycket tid. Ja. Men hoppas ni gillar min första video på den här kanalen i alla fall. Ja. Oj, nu har jag Olivias hår i vägen här. Oj, så okej, det här blir en perfekt view. Bara mitt ansikte. Så hoppas ni gillar den här videon och... Tack till Olivia som kommer vara med. Genom våran resa som gamers här. Så syns vi i nästa video. Hej då, säg hej då. Hej då. Hej då.